Hej hej och välkomna till en ny video på min kanal på YouTube. Idag så ska jag och Helena, hon pratar i telefonen, och mamma och pappa till Tomteland. Och det är ett magiskt sagoland som ligger i Mora, och den här videon kommer bli jätterolig och jag är så himla exalterad. Det är väldigt många där, så vi måste vara där i tid. Så klockan är nu 09:24. Så jag vet inte när vi är framme riktigt, men vi vill nog vara framme. Det är Tom som kör idag. 09:35. Vi är snart framme, tror jag. Så det här kommer bli en jätterolig video, och jag kommer filma där. Det är teater, och, eller, fast det är på riktigt. Och jag kommer inte säga något mer. Ni får se när vi är framme. Så vi syns då. Ciao. En räv! Vi har sett två rävar idag. Wow! Tittare! Vi såg en räv! Oh my god! Den sprang över vägen. Oh my god! Kolla! Räven var på vägen. Det är andra gången. Räven var på vägen. Och sen så sprang den in i skogen. Alltså, herregud. Det är första gången jag ser en räv. Herregud. Snart är vi framme. Ciao. Sådär allihop, nu är vi framme. Och det är inte så många här som ni ser. Och det är ganska bra. Med tanke på att det är corona, så släpper de bara in ett visst antal på några teatrar. Så det är ganska bra. Så vi kanske kan se på den första teatern, mamma. Ja, det får vi nog. För det fick ju inte förra gången. Det är inte så mycket bilar här nu. Tomteland. A magic sagoland. Hör ni musiken? Värsta sagolandet. De är så himla stressade. Vi är freaking först! Yes! Om ni undrar. Här har vi Tomteland. Om ni undrar vem trollkungen är. Om någon från min skola har hört det, så är det han. Den här fula. Mamma och Helena tycker att han är söt. Ja, det tycker vi kom först. Yes! Ja, det är först. Det är kärnar. En 3 web tickets. Trollkungen. Yes, då kan vi kolla på den första teatern. Nu är Oskar glad för att vi är först i kärn. Ja, kolla till slutet allihopa, för det här är ett jätteroligt ställe. Det syns att det är tråkigare än vad det är, men det är spännande och roligt. Kanin! Ja, vi pausar tills vi får komma in. Eller någon gång när det händer något. Öppnar de 10? De gjorde det här. Så, nu allihopa, nu har vi checkat in, tänkte jag säga. Nu ska vi kolla på första teatern och vi kom in, det är helt insane. Vi är först. Vi är freaking först. Inte längst fram.
spelat av varandra. Ska du sitta? Jag vet inte. Inte på de här med band på. Där! Här! Ska vi? Ska du? Okej, okay. Jag sitter också här. Så, vi kommer på första. Det är helt sjukt alltså. Vi är först. Nej. Ni får väl sitta var ni vill. På bänken här blir lättare. Men ni får väl sitta var ni vill. Nej. Herregud. Ja, man får sitta var man vill. Faktiskt. Man är inte på de här får man inte sitta. Jo. Nej, där får man inte sitta. Nej, titta. Det blir bara en annan seta. Oj, vad var det? Oj, vad var det? Nu blir det röst. Nu är det röst. Men det är ju våra jobb. Nej. Nu står jag här mitt från Fröningsson. Vi är nere i din. En vittnen jag tror att han är lika.
jag för alltid vill till varandra sak. Här finns massa saker som ni aldrig sett. Verkligheten saga i Tomterlandaren. Så kom och hälsa på oss här på Tomterland. Kan verkligen vad som helst hända. Här finns massor med sagolika platser och figurer som ni kanske bara har mött i sagorna tidigare. Ja, till exempel där nere, det ligger din älvornas skog. Och där kan man se en dimälvorn att dansa så här mystiskt. Och där borta, där ligger älvaberget. Där kommer stäppa skogsälvorn. Och det är även där som blommor älvorna bor. Och där borta, där ligger trollriket. Och där bor alla vilda troll. Och det största och ruskigaste trollet av alla, Trollkungen! Och så fin för Trollkungen! Han är alltid så elak och ond. Och han försöker alltid att ställa till det och härska över oss här i sagolandet. Så det är tur att det finns snälla troll också. Ja! Till exempel Flora och Kluring har ett många tamtroll. Och en bra grej med dem är att de kan prata människospråket så att man fattar vad de säger. Precis, för det är så här förstår ni, att de flesta vilda troll pratar bara trollska. Alltså trollens eget språk. Det är bara Trollkungen, Flora och Kluring som kan prata människospråk. Nej, men vilken söt liten grål! Men Torgil, när man talar om trollen, hör du? En bebisgrål, jättegullig. Nej, men vad roligt! Hej, Flora! Sagofen, har du hört då? Och hej, Torgil! Svanshälsning! Vi har inte tid, jag ska bara fortsätta berätta. Hej! Vad roligt att ni är här allesamman! Jo, det är jag som är Flora. God dag! Flora, vi står där till bort i trollriket. Och det är underbart, lugnt och skönt. Ingen trollkung än så länge. Och jag har plockat blommor. Lukta, Torgil! Vi var på berätta här! Idag ska jag och min bror Kluring vara barnvakt på de söta små trollbebisarna! Luftig, trollig! Ja, trollbebisarna är så söta! Nu mår lilla Klinsa och hennes bröder! Utmärkt, tack! Trollmor matar dem just nu. Men sen ska hon traska all fungering för allt som går på promenad i skogen. Och då ska jag och Kluring skynda oss upp och vakta de små livet. Ursäkta dig, men jag håller på att berätta här. Så om du vore lite tyst så vore det trivsamt. Okej då. För jag skulle precis börja berätta om Draklandet. För där bor alven. Ja, där bor han alltså. Alven! Ja, där bor alven. Men i sitt lilla alvhuvud. Ja, tyst! Jag skulle ju berätta. Just det. Där bor alven. Som jag faktiskt känner personligen. Och vet ni vad han har? Han har så god hand med drakar, förstår ni? Och alla djuren och allt som växer. Vill ta det där inne där, jag så.
Gil, magiska ting är ingenting att leka med. Nej, jag vet. Jag låtsas bara. Men så får jag, du har lekt som ett eget magiskt spö. Kan jag inte få kolla på det? Jo, absolut. Här har ni henne, mitt sagospö Stella. Och genom att svinga med spöet så samlar jag magi. Så här! Wow! Det här är så coolt! Så får jag, jag måste få låna det! Magiska ting bär också ett stort ansvar. För magi får bara användas när man verkligen behöver det. Men så finns det synd om mig. Alla här har någonting som är magiskt. Du har ditt magiska spö. Häxan har sitt magiska kvast. Guldran har sitt magiska spjut. Arven har sitt magiska pilbåge. Men vad har jag då? Jag har ingenting som är magiskt. Jo, men Torgil, du har ju din turkotte. Sluta nu, Torgil. Det är inte alla som har en egen turkotte. Hörrni, visst vill vi se Torgils turkotte? Ja. Kolla, alla vi ser den. Visa den nu. Hej då. Alltså, det är ju verkligen jättefin, Torgil. Men det är samma sak, Sagofen. Vad ska jag göra med den här? Ska jag svinga den i luften? Eller ska jag flyga på den? Eller ska jag kanske försvara mig med den? Upp med händerna så att jag inte kottar dig! Nej! Tackar det till Alvens magiska pilbåge. Alven är verkligen magisk. I sitt koger har de osynliga pilar som jag kan ta fram och skjuta väl med tanken. Och så blir det som han har tre. Tänk så snyggt han går, Kjell, liksom i slow motion. Superstilig! Det svishar om pillarna när han skjuter dem så här. Swish! Swish! Och vinden susar och fåglarna kvittrar när han går. Och han är så fantastisk! Ja! Tänker du? Ja. Men Sagofen, du lyssnar ju inte ens på vad jag säger. Och nu när jag tänker efter kommer jag på att jag tycker faktiskt att Alven är en jävla superfjant. Superstilig! Nej. Han ser ut som ett träd. För han är brun ner till och han är grön upp till. Han ser ut som en jävla julgran. Till exempel så här. Bruna skor, bruna bryxor. Hej Alven! Var hälsad, Alven. Okej, allihop, upp och stå nu så hälsar vi på Alven tillsammans. Då sätter man upp armen så här. Och så säger man, var hälsad, Alven. Och, var hälsad, Alven. Var hälsade människor. Och var hälsad, Sagofen. Torgil, ta det lugnt. Jag är inte arg. Vad gör ni för något? Nej, ingenting speciellt. Vi bara är här och pratar om helt vardagliga grejer, till exempel din pilbåge och sånt där. Ja, jag är rädd om bågen och pilarna. Om de skulle hamna i orätta händer så kan otäcka saker ske. Det är så cool din pilbåge, du måste berätta mer. Hur många pilar har du i kogen? I pilarna osynliga där på vatten? Har du långa pilar, korta pilar, småa pilar, sånta pilar? Men Torgil, ta det lugnt. Ja, pilbågen är magisk och dess pilar osynliga. Men jag gör så här. Skapas en pil. Jag spänner strängen. Och så tänker jag på vad som ska hända med den jag siktar på. Och sen... Pjoing! Nej, något pjong blir det inte nu. Nej, du kan inte lägga bort grejerna. För vi har inte testat så att det funkar. Du måste provskjuta en pil. Du kan provskjuta en pil på pappan här i blå kaps. För han har sagt till mig att han vill prova att hoppa runt som en räv. Och hon har sagt, kommer du inte ihåg vad jag sa? Med stora magiska krafter kommer ett stort ansvar. Just det, Torgil. Ansvar. En ogenomtänkt pil kan ställa till en stor skada. Och det enda som kan bryta en pils förtrollning, det är den eldtrollska speldosan. Det,
magiska speldosan. Ja, det är ett urgammalt magiskt instrument. Och när den spelar så kan den bryta vilken förtrollning som helst. Men det är bara elvadrottningen som vet var den finns och hur den fungerar. Hon plockar inte fram den i första taget. Därför är det väldigt viktigt att vi inte leker med pilbågen, är det förstått? Absolut förstått! Bra. Så, nu till mitt ärende. Sagofe. Ja, Alvin. Sagofe, du luktar fantastiskt. Tycker du det? Tack, Alvin. Det ser ut som att du har lite mjöl där på kinden. Det är möjligen inte så att du har bakat några av dina magiska sagomuffins. Jo, det har hon. Hon har bakat massor och de är jättegoda. Får man smaka? Ja, men absolut, Alvin. Jag har en till plåt här inne. Jag kan följa med och visa. Alltså, wow, det där var så gott. Ursäkta mig. Flora, ser du vad jag ser? Alvens magiska pilbåge. Men du, den ska inte ligga här, inte alldeles ensam. Vi får ta in den till Alven, nu på detsamma. Nej, Flora. För det du inte han höra med dina små öron. Det var att det sista Alven sa innan han gick, det var det här. Skulle du vakta Alvens pilbåge? Jo, jag kan det, kolla! Vakta! Eller sant, skulle Torgil verkligen vakta Alvens grejer? Jo, Torgil var försiktig med Alvens pilbåge. Ja, Torgil tränar av världens bästa pilbågvaktare. Jag leker inte med grejerna, jag provar dem inte ens. Jag bara vaktar dem. Men tänk om någonting händer, Torgil. Men vad skulle kunna hända att jag provar dem så här? Jag är inte på! Flora, tror du verkligen att jag skulle vara så dum att jag tar upp en pil med kogen, spänner bågen, siktar mot trollrike och tänker en hemsk tanke om att trollkungen ska komma hit och förgöra oss alla i en gigantisk magisk strid? Flora, tror du verkligen att jag skulle vara så dum? Torgil, vad har du gjort nu? Vad har Torgil gjort? Oj, oj, vad är det som har hänt? Torgil, ah? Varför har du min båge och mitt kogel? Ah, jag skulle bara vakta det till dig. Det är aldrig så att du har lekt med pilbågen. Som kunde bryta förtrollningen. Ja, speldosan. Ja, bravo. Just det, ja. Den eldolska trolltrosan. Då måste ni bara hitta den först. Ja, men vi får aldrig hjälpas åt att leta. Vi gör så här. Jag springer upp till Hurran och varnar henne att trollkungen är på väg. Men
och hon kommer vilja hjälpa oss. Och vi ses lite senare. Var hälsade. Var hälsade, Alma. Och nu behöver vi verkligen hjälp. Hjälpa. Men Flora sa att det var ju jättemånga småstora barn. Kan de inte hjälpa till? Vill ni hjälpa oss? Ja. Ja, tack. Vad bra. Tillsammans ska vi klara det här. Ja, men vi måste hjälpa oss åt att varna alla i sagolandet att trollkungen kommer. Kan ni hjälpa oss med det också? Ja, vad bra! Och jag sa klöring där borta vid Elvaberget. Så jag sticker och varnar honom. Nu på man ja, men då kan ju alla följa med. Flora kan gå genom Dimmelvaskogen. Lenora kan titta på skogsälvorna på berget. Så hjälps vi åt och varna dem, tycker jag. Som vi var väntade på, det bråttom skynda dig! Jag kommer allesammans! Så där, det var första föreställningen och ja, det blir spännande och spännande. Alltså det, varje teater blir mer intressantare och intressantare. Så nu vet jag inte riktigt vart vi ska, men ja, vi ska gå därifrån. Så enkelt där. Ja. Så, yes. Mamma. Vart ska vi nu? Ja, jag vet inte. Så allihopa, jag kommer dela upp videorna här på Tomteland, för vi kommer vara här en hel dag, så det kommer vara väldigt, så det kommer vara väldigt långt, alltså lång video. Då tänker jag att jag delar upp videon i typ en halvtimme var, så jag kommer göra typ kanske 3 delar eller 4 delar. Så det här var den första delen, så ja, så det här var den här delen. Nästa del kommer ja typ nu. Ja, nu när jag spelar in det här. Så, så vi hörs i nästa del. Ciao.